Tjena, tjena. Idag är det världsrekordförsöket. Så jag är inne på världsrekordserver nu. Det är jävligt mycket folk alltså. Ser fan inte hälften ser som. Jävlar. Oh shit. Klockan är fan bara 11 minuter över 2. Och det är 3 det gällde. Men visst, det var alltid bra, det kom in till folk innan. Det är så jävla mycket folk. Helt sjukt. Vi får hoppas han slår rekordet. Vi ses igen vid 3-tiden. Det gör vi. Hur så länge?